Är det vad jag ska säga? Nej, du behöver inte säga någonting. Vi är nästan klara nu. Men bara sängen också. Sängen? Jag är inte intresserad av att träffa någon ny. Ja, du behöver inte träffa någon ny för att hitta en ny pojkvän. Adrian, du ska bara ha lite kul. Jag är glad att du ändå ville träffa mig. Jag saknar dig. Så in i helvete. Skål. Jag kommer aldrig träffa någon som är lika fin som du. Vad håller du på med? Jag vill tillbaka min säng. Vår säng! Du och jag får prata om någon annan då. Vi måste faktiskt sova här. Vår säng! Är vi inte kompisar? Okej. Vad är ni då? Bra, bra. Det är bättre att vi som redan känner varandra knullar en natt. Man bara går hem med någon total främling. Alltså på allvar. Va? Ja. Eller vad menar du? Jo.